Used for theaters. Yikes. Elevator had a spin more dance by Schindler. And we are in Stadstheater in Stockholm. Let's take a ride. Vad var det du reagerade på? Kan du ställa dig där mitt i den platsen? Där har vi bilden här i slutet. Nej, det är så byggt. Eller nej, det är inte byggt så att säga. Teatern gick till 1989. 1989. Kör en liten paus och ta en foto från utsidan. Jag filmar. Let's go up to the top floor.
kör en roundtrip ner också. Tryck på flöt här. Man känner sig lite som en nyra när man åker den här. Det är lite svårt att beskriva. Ska vi avsluta där vi började? Hon är 4 år. Akta nu som ni inte kommer åt fotocellen där bakom er. Ja, men typ alla hissar som inte har innerdörrar är ju utrustade med ljusridåer. Och liksom rör man dessa så stannar hissarna säkerhetsskäl. Det skriver man varje gång. Det är ganska häftigt att man ser att man ser större delar av dörrarna på våningen ovanför den här månaden. Väldigt fascinerande. Here we go, and that's it.